some other time. Tillställning. Glädje oss verkligen. Vi ska ta några låtar ifrån Nordanstig då. Gammel Bolars Storpolska blir det först ifrån Norgimma. Thank you.
efter Hans-Erik Söp och Tömta. Och så efter Hans-Erik Persson. Det är låtar från mitten av 1800-talet kan man säga. Och den första låten, den kommer ifrån Bjusnäs. Så många av er vet var Bjusnäs ligger. Alva några stycken i alla fall. Det är mycket helvetsko. Där bodde det två pojkar. Persas Lasse och Persas Pelle. Och de var suveränt väldigt, väldigt duktiga att spela. Speciellt den här Lasse. Och han, jag kanske blir långrande, men han tyckte att de här köpestråkarna, de var då alldeles för kort om. Så han lät tillverka en stråke som var 7 kvarter lång. Jag har räknat på det där och då visar det sig att en stråke som är en meter, över en meter. Andra låten, den kommer från Mora. Nu ska vi kolla, många kan vara Mora ligger. Alltså dels Mora kommer jag. Sörgårds Pelle hette han som har gjort den låten. Och den tredje låten, Kors i tak, är ju ett kvinnfolk. Annars är det bara karar som vi har alla låtar. Hon hette Margit Lo, Lo Margit. Och hon var från, nu ska vi se, Kärlbörsbo. Ja, den har lite koll att se. 3 låtar som jag satt ihop i potteri. Thank you.
enklare bit. Lite modernare tongångar. Det är en vals som heter Aursundsvalsen, en norsk vals. Som Tora Kling spelar och Dala Kåpa sjunger. Thank you.
us peace. Oh Lord, bring us peace. Bring us peace in our time, O Lord. Oh Lord, bring us peace. Bring us peace in our time, O Lord. Oh Lord, bring us peace. Bring us peace in our time. Let the light of freedom shine. Bring us peace. Bring us peace. Bring us peace in our time, bring us peace. Oh Lord. Bring us peace in our time, oh Lord. Bring us peace. Bring us peace in our time. Let the light of freedom shine. Bring us peace. Bring us peace in our time. Oh,
kan förlora allt. Man kan förlora sina instrument, men rösten, den kan ingen ta ifrån en. Så här kommer lusten att sjunga. Österut blir det faktiskt finsk låt, och sen blir det till och med, som kanske kan tyckas opassande, en rysk låt, men det är Svarta ögon, det är folkmusiklåt som är arrangerad av italienare och som bor i Amerika, som det är någon som svensk tank, att det är så det borde kunna vara. Man samarbetar kring saker och ting, sen för tvärtom. Men vi tar en sak i taget. Vi börjar med den här Hultkrappens Amon Polska. Thank you.
Olle tyckte vi hamnade snett i förhållande till publiken här, men det är ljuset som är på den här sidan. Det är lite franska tongångar nu, eller? Ja, just det. Ja. Nu kan vi tänka oss att vi sitter på ett litet café i Paris på 50-talet. Och dricker lite rödvin. Det är en sån känsla i den här låten. Det var inte bara enda tonen som satt där.